Hästhoppning är en sport där både män och kvinnor tävlat mot varandra på lika villkor. Länge var det bara män överst på prispallen. Men detta kommer ändras i världscupen 1982. Och det är dessutom på en häst som bröt en historisk tradition. I love having horses in this pasture because my house is right there. Whoops, we'll let them through. Det här är Melanie Taylor på sin farm utanför Memphis i USA. Hon växte upp på en farm och har ägnat hela sitt liv åt hästar. I grew up the right way. We would swim our ponies in the lake. I'd go spend the night with a friend and take my pony with me. We'd ride to the pony and the pony would spend the night too. I never had a real lesson until I was 18 years old. Melanie Taylor blev tidigt involverad i tävlingar och det gick bra. Men för att riktigt kunna nå toppen inom ridning behövde hon en verkligt bra häst. Oh, there they are, Elena. Hon och hennes sponsor åkte till Europa för att köpa en så kallad varmblodig hästras. Detta var ovanligt, för i USA hade man en annan tradition. Come on guys, because we all rode thoroughbreds at that point before then, in the 70s and before. There's such a history in Europe of the bloodlines are bred for jumping, where in America thoroughbreds are bred for racing. Efter att ha tittat på massor av hästar är det så dags för en häst med namnet Calypso. And we walk in and here he is tied to a post and he's this tiny little horse with all this hair. He looked like a Thelwell pony. And we thought, uh-oh, maybe we could have skipped this. Men efter att ha hoppat med Calypso känner hon att det är någonting speciellt. Så de köper hästen. Melanie Taylor börjar lära upp hästen och den visar sig vara ett fynd. He just, once he got it, he had it. And from the very beginning, he won and won and won at every level. Now you guys are probably going to follow us back up. Melanie Taylor etablerar sig som en av USAs främsta ryttare. Men det blir dags att ta steget ut i världen. År 1979 deltar hon i den första världscupen i hästhoppning. Det sker i Sverige, i Göteborg. Det här är Thomas Torgersen, en profil inom svensk hästsport. Han minns hur Gothenburg Horse Show fick vara värd för den första världscupen. Ända från början så var det ett jättestort intresse och det var otroligt mycket nytt som kom på en gång. Framförallt kanske det att de amerikanska ryttarna kom då i ett helchartrat plan och landade på Landvetter, lastade ur sina hästar, 18 hästar hade de med sig. Det var ju något sånt som vi aldrig hade varit med om innan. Första året blir Melanie Taylor utan medalj, men hon placerar sig direkt bland de bästa ryttarna i världen. Och formen var på uppåtgående. 1980, I was second in the World Cup. And they changed the rules the night before the World Cup began. And in the old rules, I would have won. It was just sort of bittersweet. But then I did have the opportunity 2 years later. So when we went to Gothenburg for the World Cup in 1982, I just had the feeling that this could be our year. Så får vi se Melanie Smith, amerikanskan, på hästen Calypso som är av... Calypso, det var en sån där häst man undrar om den kunde hoppa precis hur stort som helst. Den var helt otrolig på att ta sig runt en bana. Det är ett namn som jag kommer komma ihåg så länge jag kommer ihåg något, kan jag säga. And he knew that that was the World Cup finals. It wasn't just another competition. I remember walking in that ring and he just puffed up. And I just knew if I did my job and I didn't make a mistake that he wasn't going to either. På den här holländska hästen så klarar hon ju sig otroligt fint. Hon är felfri och ett hinder kvar och bör kanske ta ledningen här. Melanie Taylor visar snabbt sin toppklass. 51,1, det är fantastiskt. Jag har aldrig varit med om maken. Exakt samma tid som två övriga. Paul Schockemöhle och amerikanen Harry DeLayer. 51,1 går tillsammans. Favoriter som landsmannen Harry DeLayer faller ifrån. Nu håller vi tummarna för honom. Hopp! Det var det. Men toppstriden visar sig bli extremt jämn. De är till slut 4 felfria ryttare. Paul Schockemöhle from Germany, Hugo Simone from Austria, and John Whitaker from England. And they were right on my heels. I had to jump clear or I would have fallen behind all of them in the final placings. Bland alla priser i prishyllorna hem hos Melanie Taylor finns det en bild tagen precis innan den avgörande omgången inför 12 000 åskådare. This is one of my favorite pictures. This is a picture of myself, my groom, Sid, and Calypso. We had just warmed up and we were coming into the final round, and
I had to jump clear in order to win. Ja, nu kommer hon in på banan då, Melanie Smith, och hon är ju i ledning inför den här klassen. Så det är frågan om att hålla kvar sin ledning så att säga. And you could hear a pin drop when I walked in. Oh, I get choked up. Det går fort på första. Det är faktiskt ganska många relaterade avstånd som kommer väldigt snabbt. Och det är klart att det blir en utmaning. Rätt hinder i kombination med trippelbar. Hästen har förmåga att svänga sig. Otrolig omhoppning det här alltså. Där själva omhoppningen hade hållit än idag. Nu har hon sista hindret kvar och bara hon fått ordentligt avsprång där så klarar hon det och det gör hon. And when I jumped the last fence, I didn't know if I'd knocked it down or not because the place went wild. I felt so loved and I felt like that was my home because the crowd was so for me at that point. I think a lot because I was a woman. Jag tror faktiskt inte att publiken reflekterade jättemycket på att det var en kvinna som vann. Just därför att vi är vana vid att vi tävlar mot varandra, män och kvinnor, unga och gamla. Eftersom sporten varit mixad men ingen kvinna tagit guld hade det tidigare spekulerats i att kvinnor kanske mentalt inte hade det där lilla extra för en första plats i tävlingar mot män. I didn't think about being the first woman to win the World Cup at that point, but afterwards I realized it definitely a milestone for women because it was more of a male-dominated sport because it came out of the military. Efter den banbrytande vinsten hade hon ytterligare ett drömpris som hägrade. Guld i de olympiska spelen. Och i Los Angeles 1984 blev också det verklighet i lagridning. The U.S. team finishes. And then this is my Olympic gold medal from the Los Angeles Olympics from the team show jumping. This is the saddle I rode to win the World Cup in '82 and to win the gold medal in the 1984 Olympics. I want to reminisce. I can just sit on this and dream away. Efter många goda tävlingsår gick Melanie Smith Taylor och hennes häst skilda vägar. Calypso's old nameplate. Men tillsammans hade de satt ett historiskt avtryck i ridsporten. De visade att kvinnor också kunde ta guld i hästloppning. Och de var inget undantag heller. Det visade kommande världscupsvinnare som Leslie Burr Linehan, Bessie Madden och trefaldiga vinnaren Meredith Michaels Beerbaum. You guys ready to go for a little ride? Come on. Calypso blev avelshäst efter sin tävlingskarriär med Melanie Smith Taylor och allt för dyr för Melanie att köpa som sin egen. Men många år senare kom hennes blivande man med nyheter om Calypso. He found him and bought him and gave him to me as a wedding present, which makes me tear up right now, to retire on this farm. And he lived out his days. I always say he lived out his days swapping stories and swatting flies. I mean, he was truly my horse of a lifetime.